goes. How many times I gotta explain to you? We're leaping higher than your motherfuckers. Cause it is T dot, R dot, A. Use a fake copy, yo, the worst artists. I'ma take you away, and I'ma rape what you claim is your girlfriend, and I'm gonna spit on your face. Okay, I'm making drama. This fucking dude is rolling high, but still I'm underground like your grandma. Fuck y'all, piss off, Niklas is the funky individual with a lot of multisyllables. So what you saying, dog, that I can't spit? Use my fan, I'm your prophet, this is Stockholm, bitch. This shit is narrow, so follow the arrow where you're having two guys with more guns than M.O.P. and Fat Joe. Now move your ass, so I'm sucking the system harder than your sister could lick a knot in my kitchen. Alla ser det när jag kickar med min gangsterstil. Då faller ni, sen hamnar ni på intensiven i Danderyd. Och detta vis på detta bit, jag sätter dit en fanderim. Infektionens grejer, de sprids som epidemi och pandemi. Vissa kallar mig bra, vissa kallar mig ängel. Vissa kallar mig bränder, jag gissar att det svänger. För jag fortsätter skapa saker från januari till december. För jag vill vara med vänner, men måste försäkra kalendern. För jag är full bok, jag slutar nu och fråga mig. Som alla snorungar ville göra en låt med mig. Har inte tid med massa saker, Krilla han har bråttom. Det hela kanske börjar efter filmen fucking Stockholm. Jag har min skola där jag måste göra arbeten tillsammans med min klass, där typ hälften skär sig i handleden. Men jag går upp i många bollar i luften. Tappar den boll och tappar den till under tiden jag plockar upp den. Viktigaste för mig nu, det finns det nog att nämna. Det landade, vantade och bändade och vinkade. Infektionen ska bli kända.